välkomna till det allra första Albin förklarar. Idag ska jag förklara GPS. GPS står för Global Positioning System, globalt positioneringssystem, och är alltså ett system för att ta reda på var man är någonstans. Men hur fungerar det, undrar ni? Jag skulle precis komma till det. Det här är jorden. Planet Earth. GPS använder sig av satelliter. Det enda satelliten gör är att tala om hur klockan är. Den är typ 5:30. Snart. Alltså väldigt exakt. 13:37:01. 13:37:02. 13:37:03. Satelliten skickar hela tiden en radiosignal som talar om vad klockan är. Och nu till själva GPS-enheten. Det kan vara en liten dosa eller en mobiltelefon. Det den gör är helt enkelt att ta emot radiosignalen. Men vad gör den med den signalen? Grejen är att GPSen redan vet vad klockan är. 17:04:05. Jag vet. 17:04:06. Jag vet. 17:04:07. Jag vet. 17:04. Men det här fyller faktiskt en funktion. När satelliten skickar radiosignalen tar det lite tid för signalen att komma fram till GPS-enheten. Klockan är 09:25:13. Klockan är 09:25. När signalen kommer fram till GPSen har det gått en liten stund, och eftersom GPSen vet vad klockan är märker den att tiden inte riktigt stämmer. Ha! Det stämmer inte! Det är fel! Satelliten befinner sig i en omloppsbana runt jorden och GPSen vet exakt var satelliten är. Genom att kontrollera skillnaden mellan vad klockan är och vad satellitsignalen säger att klockan är så kan GPSen räkna ut hur långt ifrån satelliten den är. Men det finns ju fler GPS-satelliter. Om GPSen vet avståndet till den första satelliten vet den att den befinner sig någonstans i utkanten av det här sveriska området. Vet GPSen avståndet till ännu en satellit vet den att den befinner sig någonstans i området där de två sfärerna möts. Med hjälp av avståndet till en tredje satellit vet GPSen att den befinner sig på någon av de två punkter där de tre sfärerna möts. Och eftersom GPSen vet att den inte är i rymden utan på jorden så kan den utesluta en av punkterna. Om du använder GPSen i din mobil så skickar inte mobilen någonting. Den bara tar emot signalerna från satelliterna. GPS-systemet utvecklades faktiskt redan på 1970-talet av amerikanska försvaret. Tråkigt! Okej. Men nu vet ni hur GPS fungerar. Nästa gång ska jag förklara lösgodis. Är jag en satellit nu? Det här är ju förnedring. Fan dig, Alvin. Fan dig. Jag har inte ens några armar. 13:37:06. Är vi färdiga snart?